Vad gör du? Jag sitter och vaktar min mamma. Hon har träffat någon på nätet och så var hon så här rädd för att bli kidnappad av honom. Så att jag sitter här och ser till så att hon inte blir det. Saknar honom? Jag tror jag saknar. Jag saknar honom att ligga med. Har du fått sparken? Vem har sagt det? Mamma. Hon hatar mig nu på grund av dig! Hur mår Antonia? Det kan du fråga någon så! Det är inte som att du har skött den här skilsmässan helt perfekt heller.